I debatten nämns ibland att miljardärer är ett problem, men sällan hur. Man antar att rikedom kommer sig av exploatering av andra. Att värde kan skapas genom varor och tjänster på en fri marknad anses vara en antimarxistisk och högerextrem myt. Därför kan svensken acceptera finansiell rikedom om den kommer från en lotterivinst eller kanske rent av ett arv. Men den som jobbar ihop till sina pengar kommer aldrig att accepteras. Han har delat med sig för dåligt, han har beskattats för lite, han har utnyttjat sina medmänniskor. Alla kan inte ha lika mycket. En person som står i en foodtruck och steker hamburgare gör det med en baktanke om att få betalt. Mer betalt än vad råvarorna i hamburgaren kostade honom att köpa. Han anser att han skapar ett värde genom att förädla köttfärs och frallor till hamburgare och ser en chans att få en inkomst. Konceptet med pengar fungerar inte om alla har lika mycket. Skulle han ha allt han behöver ändå, utan att behöva jobba åt andra, skulle han förmodligen på sin höjd steka hamburgare till sig själv och sina vänner. Det är för att man behöver pengar för att få ta del av varor och tjänster som pengar har ett värde. Och det är för att det är en fördel att ha mer pengar framför mindre pengar som gör att personer som redan har pengar ändå kan tänka sig att jobba. Lyckas man erbjuda något som många är beredda att betala för kan man tjäna mycket. Är man väldigt framgångsrik kan man anställa personer och tjäna ännu mer. De allra flesta företag har inga anställda för det är väldigt dyrt att anställa personer i Sverige. Men de företag som har personal är ofta väldigt framgångsrika. Och de är beredda att ta på sig kostnaden och ansvaret för personalen i förhoppning om att det ska gynna dem ännu mer. Att tjäna pengar genom att jobba är inte att exploatera andra, det är att erbjuda dem en försörjning. Att genom skatteinbetalning finansiera välfärden och genom att locka in kapital utifrån utgöra förutsättningen för ett välfärdssamhälle. Utan rika människor skulle vi stå utan företagsfinansiering och utan företag står vi utan jobb och utan jobb har vi ingen inkomst i välfärden. Det är därför alla länder vill vara de länder där det går att bli rik på hederligt arbete, vilket går om man inte beskattar bort alla pengar medborgaren tjänar. Välfärden behöver välmående företag för företagen finansierar välfärden.